Maja Wistam, finkampen mot Finland. U19-landslaget förlorar med 4-2. Vad är dina känslor efter matchen? Ja, det är klart att det är tufft. Jag hatar att förlora, om man får säga så. Men jag vet inte, det känns som de gör sina mål på våra misstag. De spelar inte ut oss idag, utan jag tycker att vi gör en bra match på att vi slarvar lite. Och då är de vassa, och då är de där, och då gör de mål. Så det gäller att vi tar vara på bollen hela tiden och är noggranna matchen ut. Du står ju lite förbannad nu alltså. Ja, det är klart, ja. Det var, du gjorde en reducering i tredje perioden, berätta om den. Ja, jag kommer inte riktigt ihåg. Jag får tag i bollen på mitten och sen har vi väldigt mycket trafik på mål som gör det svårt för målvakten, och så slinker den in. Ganska dåligt skott egentligen mitt på mål, men tack vare dem framför mål så går den in. Det var ett jädra tryck på slutet. Ja, verkligen. Vi skapar många målchanser för att kanske sätta både en och två mål i slutet, och publiken är otroligt fin att ha här. De hjälper oss. Vi kanske skyldiga dem något mer, men vi hoppas de kommer tillbaka imorgon så får vi ge dem det de tjänar. Ja, det är ju match imorgon igen. Klockan 13. Alla är välkomna hit igen. Ja. Vad säger du om den matchen? Det ska bli... Nu är vi ännu mer revanschsugna än vad vi idag. Och det ska nog mycket till om de slår oss imorgon, tror jag. Nu ska vi hem och fundera på vad vi ska göra bättre, och så kommer vi hit imorgon och då smäller det, eller så.